Året på Fjellheim Bibelskole og på BOF, Bibel og formidling, var en viktig investering for min del. Jeg fikk träffa trevliga klasskamrater, duktiga lärare, ett vackert Nord-Norge. Men inte minst så fick jag ett möte med Gud. Jag fick lära känna Gud bättre och hans vilja med mig och vilka nådegaver som han har gett mig. Idag är jag förkynner, jag är lärare och då har jag fått med mig väldigt mycket från Bibel och förmedling. Det viktigaste som jag fick med mig, som har utrustat mig, det är att jag har lärt mig att hur jag ska arbeta med bibeltexter. Vidare så var det en viktig möjlighet för mig det att få resa tillsammans med erfarna förkynnare, följa dem, höra dem, samtala med dem. Vidare så var det den vägledningen som vi fick på Fjällheim. Den var någonting av det absolut viktigaste för min del. Och den vägledning som också skedde fälldes i klassrummet. Vi hade för exempel andaktsövelser där vi skulle förbereda en andakt som vi sen höll för klassen. Efterpå så fick vi spörsmål, vi hade en samtale runt den andakten som vi hade haft. Och för flera av oss så var det nog ganska spännande i starten. Men efterhand så var det någonting som gav oss stort utbyte, både den som hade andakten och oss andra som satt i klassrummet. Och också läraren som satt med och som gav oss tillbakemeldingar. Det var väldigt viktigt. Vi hade också andaktsövelser, vi hade också samtal om söndagens texter. Där vi både talade om vad texten betydde, vad som var poäng i texten och hur vi kunde förmedla texterna vidare. Det att gå på bibel och förmedling, det vill jag anbefala för det första dig som är förkynnare, som har varit förkynnare i någon år. Ta en paus, ta ett år där du faktiskt går på bibelskola igen, där du går på bibel och förmedling. Ofta så kanske du kan få höra efter en tale som någon kommer fram till dig och säger tack för det du sa. Och det kan vara en viktig tillbakemelding. Men hur ofta hör du någon som kommer fram till dig och säger, vet du vad, att du var tionde sekund säger Eller att du står väldigt rart med benen. Eller att du gör ting, eller att du brukar texter på måter som är lite rart kanske. Det att få ta en paus och få möjlighet eller faktiskt samtala om förkynnelse, få tillbakemeldingar. Det är viktigt. Till dig som kanske värderar en uppgave in mot barnarbete, till att ha söndagsskola, barnelag, studentarbete, ungdomsarbete, församlingsarbete, förkynnelse. Till alla de som tänker på förkynnelse, detta är något som jag vill anbefala er att göra. Så kan man tänka så här, ja men är det värt att faktiskt, ska vi samlas och gå i skola för att lära oss om förkynnelsen? Ja, disciplinerna de gick i skola hos Jesus i 3 år. Så det är att gå i skola och samtala om förkynnelse, samtala om Guds ord och hur vi kan bära det vidare för att fler människor ska få höra om Jesus. Det är någonting som Gud vill.